Vi är här i Västerås idag tillsammans med Svensk Bilsport och Framåtfonden. Och det är för att få fler i rörelse. Och det är ju att vi använder de här trampelbilarna bakom oss. Det går ju fort det här. Där vi ska få svenska folket, ungdomar, barn, vuxna att röra sig mer. Ja, det är ju hydraulisk handbroms. Och back. Det känns bra inför racet. Jag är supertaggad. Känns det fantastiskt bra detta. Det är bra för självförtroendet inför nästa race. Hade det varit ett varv till så hade jag nog inte stått där. Jätteviktigt att vi är aktiva och att alla har tillgång till att vara med i sociala sammanhang.